Idag ska vi prata om Mesopotamien och Egypten. Och när vi ser Syrien och Irak alldeles sönderbombat på tv, då tycker jag vi ska tänka på att det var faktiskt här det började. Där 3 kontinenter möts, Asien, Afrika, Europa i Mellersta Östern. Det var faktiskt här den västerländska kulturen föddes. Jo, men vi har ju fått lära oss att vår vagga stod i Grekland och Rom. Det beror nog på att Grekland låg närmare Europa, både i tiden och geografiskt. Den norra delen av Mesopotamien kallas Assyrien och den södra delen kallas för Babylonien. Ja, och en assyrier sa på 100-talet före Kristus så här: greker, var inte så fientliga mot barbarerna och se inte ner på deras åsikter. För vilka utav era institutioner har inte kommit från barbarerna? Astronomin kan ni tacka babylonierna för, magin fick ni från perserna, geometrin från egyptierna och alfabetet från fenicierna. Sluta därför att felaktigt kalla dessa imitationer era egna uppfinningar. Ja, det var ju så att det var själva floden som var förutsättningar för utvecklingen. Mesopotamien låg ju mellan Eufrat och Tigris, precis som Egypten låg ut med Nilen. På samma sätt var det ju i Asien, med Indus i Pakistan och Gula floden i Kina. Man byggde dammar och bevattningssystem och man anlade städer ut med floden som var viktig för kommunikation och samfärdsel. Och man uppfann skriftspråket, kilskrift i Mesopotamien och hieroglyfer i Egypten. Matematik, religion och teknik föddes i Mesopotamien och fördes ut därifrån. Matematiken i Mesopotamien bygger ju på talet 60 och det har vi ju kvar i våra timmar, minuter och sekunder och även i grader i våra vinklar. Tänk vilken fantastisk uppfinning, hjulet, som uppfanns i Mesopotamien för 5000 år sedan. Ja. Och man kan ju säga att från Mesopotamien och Egypten så har vi fått grunden till hur det ser ut runt omkring oss. Eller hur? Ja, vi har fått hus av sten med 4 väggar och vi har fått inredning i form av möbler, stolar, bord och draglådor. Vet alla vad draglåda är? Ja, det är en byrå. Man tillverkar glas och porslin och keramik. Ja. Keramik så att säga, inte porslin. Man tillverkade kakel. Det kakel vi har idag, det kommer från Mesopotamien. Ja, det var assyriska väggplattor, va? Ja, vi känner ju igen många former och dekorer. Babylonisk bandslinga, pinjekottar och palmetter. Och det gick i arv till antikens Grekland. Ett annat roligt exempel är alla märkliga djur som finns på vapensköldar. De härstammar från Mesopotamien. Ja, här har vi ett exempel. Och från Egypten så kommer många former och symboler också. Gripen, sfinxen, lotusblomman. Och som Napoleon tog med sig hem. Och alla de här formerna kommer att påverka ampiren. När då? I början på 1800-talet. Ja. Och sen har vi Nefertiti som har varit ett skönhetsideal i över 3000 år. Och på 30-talet så hade vi en svensk Nefertiti, Greta Garbo. Likheten är slående och man kan också se omslaget i min bok här, Alla tiders stil. Ja. Egypten var ju en mer centralstyrd stat än Mesopotamien. Och Egypten samlades ju all makt hos faraon. Och Nefertitis styvson, Tutankhamon, han var ju farao. Men han dog innan han hade fyllt 20 år. Hans grav upptäcktes av den brittiske arkeologen Howard Carter 1922. Och på bilden här så ser vi precis när Carter ska öppna graven.
Utgrävningen tog ju mer än 10 år och mycket hamnade i Egyptiska museet i Kairo. Där har jag varit. Jag har även varit i Konungarnas stad nere i en gravkammare. Och det intressanta var att längst ner i kammaren så var det tänt ett stearinljus och bakom det en spegel. Och i kamrarna vid sidan om var det speglar arrangerade så att stearinljuset syntes i speglarna. Och med detta lilla ljus lyste man upp hela graven. Häftigt. Det var helt otroligt. Ja, vad häftigt. Och tänk på vad upptäckten av Tutankhamons grav påverka stilarna och modet på 1920-talet. Kommer du ihåg när vi var i Borås på Textilmuseet och Ja. såg på utställningen om Tutankhamons kläder? Ja, man har ju återskapat hans garderob. Men det visade sig att man kunde inte återskapa riktigt allt. För att så fint linne som det fanns på den tiden, det finns inte idag. En sak till. Synen på Egypten har ju alltid varit lite dubbel. I Bibeln är det ju en ganska negativ syn med tanke på Moses berättelse. Ja, men greker och romare var ju hade väldigt stor respekt för egyptiskt kunnande. Livet efter döden har alltid varit väldigt viktigt för egyptierna. Och den berömda De dödas bok, det är en manual för livet efter detta. Den finns faktiskt översatt till svenska. Och apropå litteratur så finns några sumeriska tempelhymner bevarade. Vem har skrivit den? Ja, det vet jag inte. Jo, det har skrivit utav världens första författare som är känd till namnet, Enheduanna. Hon levde i staden Ur för mer än 4000 år sedan. Ja, det vi nu pratat om har ju varit ganska översiktligt om Mesopotamien och Egypten. Men själva poängen är, och budskapet är att vår vagga stod här. Att vi kan spåra så mycket hit. Men nästa gång ska vi se hur greker och romare förvaltade arvet.